I villan här bakom mig så har det skett ett misstänkt hedersmord på en ung flicka i de yngre tonåren. Vi är på plats i Nacka utanför Stockholm i ett lugnt villaområde. Det är fina villor med stora tomter. Vi träffade på en flicka som bor här i närheten som sa att det var ett tryggt och lugnt område med mycket lekande barn. Men i det här huset bakom mig så misstänks det ha skett ett hedersmord i torsdags. Familjen rapporterade in det som självmord, men polisen kunde snabbt dra igång en utredning om mord. Och nu sitter tre av flickans egna familjemedlemmar skäligen misstänkta för mord. Och polisen utreder det som hedersrelaterat. Det är ett ganska lugnt område, så att, jag hade ingen aning. Är det här ett område som du brukar känna dig trygg i? Ja, absolut. Alltså, det är bara en massa villor här, så det är liksom, jag ser många barn och sånt där.